4162 eller 5230 eller 5239. Cheops-pyramiden, kanske heter den, är den största av Egyptens pyramider och den byggs 2500 före Kristus. I er bok, sidan 204, så har ni bilden på det. Pyramiden har en kvadratisk basyta med sidan 230 och höjden är det 136 meter. Ahmed påstår att volymen är mer än 1 miljon kubikmeter. Är detta sant? Så ska vi titta. Så om vi kan göra så här. Så. Och sen så. Hoppas att ni ser den där. Det ska vara en kvadratisk, så den här är 230 och den här också 230. Och höjden där, är det 136. Och det här pratar vi om meter. Så volym är hela tiden b multiplicerat med h dividerat med 3. Så har vi b är, om vi kallar den för a, så har vi a upphöjt till 2, det är kvadratiskt, multiplicerat med h dividerat med 3. Så a är 230 i kvadrat multiplicerat med 136 dividerat med 3 kubikmeter. Så har vi 230 i kvadrat multiplicerat med 136 dividerat med 3. Så får vi 2, 3, 9, 8, 1, 3, 3 kubikmeter. Vad blir det? 2 miljoner. Det är ungefär 2,4 miljoner kubikmeter. Vad säger Ahmed? Mer än 1 miljon? Och det svaret är ja.